Var är Noelia, Darius? Var är Noelia? Var är Noelia? Var är hon? Hittade du mig, Darius? Där! Kom, Darius! Du kan ju gå. Kom, Darius! Kom, Darius! Kom till mamma! Darius! Kom till mamma! Oj, du höll balansen. Han blev lite rädd bara. Noelia, om man busar lite så är det lättare för honom att ramla. Han har svårt att hålla balansen liksom. Mm.